Hej och välkomna till en ett avsnitt av Surräng. Jag håller på att spela i Feed the Beast-världen och lite har hänt sen senast. Jag vet inte fan, så jag har glömt bort vad jag har gjort. Jag fick hjälp av Derel i förra avsnittet, tror jag, eller mellan förra avsnittet och det här avsnittet. Jag ska försöka visa upp vad jag har gjort. Det är en hel del. Så det är någonting man ofta brukar få, det är så här kommentarer om att visa vad du har gjort liksom. Alltså visa hur du gör olika saker. Den här tillverkar vi, så det har vi visat. Men sen har jag vet inte, visade jag det här i förra avsnittet? Det har jag inte renderat än, så att jag har inte kunnat kolla på det. För vi hade ju en där borta och den grävde rakt ner i en ravin, så då flyttade vi och körde där istället då. Sen har jag, ja, ni ser det där. Ni ser att det skymtas lite grann här. Ja, där jag byggt ut farmen lite grann. Här är gamla huset, är inte längre så intressant. Det är mest bara, ja, skräp eller sten och sånt där. Resin kan vi ta med oss. Transportrör kan inte vara bra att ha. Yes. De här hittar jag. Jag vet inte vad man ska ha dem till, men jag hittade dem i alla fall i Abandoned Mine när jag körde off-cam. Jag har varit lite så här bara, liksom typ på lite pissigt humör några dagar, så att jag bara, men jag fan orkar inte. Eller jag ska inte säga pissigt humör, men det har varit typ, jag har inte varit så här jätteglad och pigg i skallen liksom. Så då tänkte jag att nej, ska jag inte spela in då. Men jag ville fortfarande spela, så att jag har spelat lite grann. Och här har vi min rubber farm, eller ja, gummiträsfarm. Och här har vi då, ja, ni ser, jag har inlett ett projekt här vad det gäller, jag vill ha gräs där uppe någonstans. Och så här långt har gräset hunnit att komma, så det är inte så jätteimponerande långt. Och jag satt chunkloader där nere, men den räckte inte ända upp hit, så att då har jag flyttat upp den. Borde ha satt den någonstans mitt emellan kanske. Men jag är mer benägen just nu, istället för att skaffa en gräsmatta där uppe, så får jag gissa att jag kanske får massa diamanter när jag gör en utgrävning sen. Så då kan jag, ja, vet du det, förhoppningsvis få någon så här silk touch. Då kan jag bara flytta upp ett gräsblock, så har jag en gräsmatta där uppe. Här får det här bli ett så här långtidsprojekt. Jag vet inte riktigt vart jag ska ha gräsmattan ändå, så. Och ja, jag ska säga, det här är verkligen virrigt här uppe. Jag blir snart uppe. Det är en lång väg att klättra. Eftersom att jag inte har lärt mig det här med Feed the Beast än, när det gäller att bygga maskiner och hur jag ska tänka och, ja, liksom när det gäller placering och sådär, så ja, kan visa här. Ja, just det, jag har inte visat någonting utav den här ön, tror jag inte. Jag kanske att jag började bygga här i förra avsnittet, just den här platån. Men ja, här har jag lite solceller och sen har jag lite en diamond chest där, och där har jag, ja, massa resurser. Här har vi macerator, två stycken. Sen har jag en kompressor och sen har jag en electric furnace. Jag funderar på om jag skulle bygga upp så maceratorn skickar direkt till en furnace på en gång. Och hur man gör det vet jag inte riktigt. Så att ja, men jag har ju lyckats gjort det förut, så. Här har vi styrt upp lite grann. Och det ska jag inte visa. Jo då. Men det är ju bara typ, om vi är flera inne på servern, så blir det ju så här liksom att, ja, då kan inte jag sova om jag vill sova bort natten liksom, för att solcellerna inte funkar eller att det är massa fiender och sådär.
Ja, då kan jag trycka på den här knappen istället så blir det dag. För att det har ju samma effekt som att, låt oss säga att det är den står AFK någonstans liksom. Och jag kan gå och lägga mig för att jag är här. Så att jag placerar ut en sån här i typ alla som spelar på server, alla deras bas. Så att om de är ute på äventyr, då har de inte tillgång till det här. Och här har gjort så att man kan ändra mellan easy och hard för Dual Dia Gaming. Och de vill köra på hard och jag sån där som hellre vill spela på easy. Ja just det, nu blev det normalt svårt för lille varvskott. Ja, jag tycker egentligen så skulle jag vilja ha peaceful så att kanske om den där knappen till peaceful så får de. Börjar regna så trycker man där så precis. Så vart det glatt och produktionsvänligt i ett varvskott så att jag gillar ju inte regn så att istället för att bara stänga av inspelningen och vänta liksom i ja, aslänge för att regnet ska sluta liksom sen påbörja. Alltså det tar ju bara en massa onödig tid och så då stänger jag av för att regn tillför ingenting i produktionsvärde för mig. Så då har jag styrt upp så att alla på servern ska ha en varsin central. Svedak har väl aldrig riktigt joinat den här servern än vad jag vet. Så just nu är det Jürgens, DRL och Dual D Gaming. Dock, jag har inte sett Figgen in eller någonting. Alltså Dual D Gaming extra. Men när Svedak och han joinar servern så, och bestämmer vart de ska ha sina baser så får de en sån där också. Så, och jag murar in den i Bedrock så att man inte ska kunna ta sig in och programmera om kommandon också. Så det har jag gjort när jag har varit operatör. Alltså. Så, och nu är jag inte OP tror jag inte. Vi gör så här. Give valpskott 1-1. You do not have permission to use this command. Så där. Så att, nej, då fick jag inte ett stenblock. Så, men det ja, skrev jag för att testa så att säga. Har inlett en rubber farm här och här har jag inte riktigt fortsatt här. Jag vet inte om jag ska ha något tak här för då kan man göra lite snyggare belysning. Liksom att man har väver in och glowstone eller det finns ju andra grejer man kan göra belysning av i det här modpacket. Så. Ja, just det. Kycklingfarm. Där kanske vi ska... Kackel. Ja, det är... Har vi fyllt inventarier med det här? La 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 la. Det här liksom... Oj. Det är sånt som behöver göras. Men typ förut har jag ju liksom försökt, ja, gjort dörrar och sådär. Men alltså de här verkar ju absolut inte kunna klättra i stegar. Och så, och sen gör man ett extra hook sådär, då blir det ju extra svårt. Inte för att de skulle kunna. Jag har ju sett kossor klättra i stegar så att jag tänkte, fan kycklar borde väl också kunna. Men än så länge har jag inte märkt att någon är på rymmen i alla fall. Men det var då helvete var. Ja, sådär. Nu hade vi slut. Jag hörde att det ploppade till där också. Ja, nu har vi fixat det. Så det här är det jag har gjort. Och vi kan ju börja koppar. Vad ska vi macerate all... Vi har inte gjort någonting sånt här. Nu ska vi se. Vi kan ju kolla om det är något... Vi har full kräm där. Ja, men det är hela vägen. Det är ju stört bra. Den MFN har dock inte laddat upp sig helt. Men det är den sista som laddar. För den... Typ så länge det är någonting som vill dra ström så skickar den vidare. Så att MFN har ju skickat vidare till den där och den low volt. Ja, det ser ni uppe i högra hörnet. LV-transformator. Så att den transformerar medium volt till låg volt. Och för att skulle jag koppla den här direkt till batboxen så har jag för mig att då kommer de explodera. Alltså batteriboxen. Så att och sen fyller den på den och den i sin tur fyller på den och den fyller på den. Så, men där, nu är alla de här fyllda och då kan den här. Så att om man kopplar in alla de här på en och samma gång och sen
kopplar till strömmen. Då är den här som fyller på sig först, sen den och sen den och sen den. Den där är ingen batteri, utan där är bara... Oj. Ja, en transformator så att säga. För ja, så är det. Om vi kopplar in den här nu då. Vad oväntat, den är ju full. Ja, just det, nej, oväntat. Den är kanske är sån som inte går då. Ja, så är det på vissa. De här kistorna kanske jag skulle flytta också. Det vore ju grejt. Här har jag en skräpkista som jag inte använder tillräckligt mycket. De där kan vi ju... Ja, det fungerar ju. Vad skönt. Då tar vi och flyttar den här då. Så där. Medan det inte var så mycket i den så att säga. Vi kan flytta den här hit kanske. Det är det som... jag har lite framtidsplan här. Och det är ju liksom ha... Att den gräver ut här under. Jävlar vilket lag jag har nu. 20 frames per second. Nej men nu gick... Nähä. Jag har en kvar. Nej, nu gick det upp. Nähä, jag får inte kolla ner där. Det kanske inte... Ja, nu är det 30 fps igen. Grattis. Välkommen tillbaka. Jo, att jag ska ha någon jävla ledning som går upp. Gräver ut under marken och så skickar upp hit. Ja, till den här kistan tänkte jag säga. Men jag ska väl ha någon central som sorterar ut saker och ting. Så att, ja. Det här är väl bara tillfället känner jag. Alltså den här bonen, jag vet inte. Jag vill ha sådana maskiner så den tillverkar saker som jag har användning för automatiskt. Så det skulle vara riktigt smutt. Men den här var klar med de tre. Ja, men vi har massa så att vi provar att slänga en koppar ore här. Den ska ju kunna. Ja, ja. Mm. Såna här overclocker skulle jag vilja ha fler utav. Slänger in det här bara för att det ska gå lite sprutt i bang bang. Ja, vi tar den här sista också. Overclockers, de får de här att gå snabbare. Så, och om vi slänger in lite LED då, jag vet inte. Går den? Den står ju helt still. Ja, vissa grejer går ju inte att maserata. Den där gick. Ja, ja vi kör på dem då. Och här har vi typ slutprodukterna. Vi kanske skulle ha en sista till. Ja, som sagt var jag inte riktigt... För det finns ju så jävla många olika lösningar och saker jag vill göra. Jag vill ju ha så att det går så att jag får saker så här. Men jag vill ju även ha, alltså i anslutning att jag bara kan slänga in, ja det här behöver jag just nu. Och det är ju mer praktiskt att ha det så just nu istället för att göra stora maskiner som automatiskt producerar saker och ting. Men å andra sidan, typ det här maserator, den skulle ju kunna pumpa ut till en ugn som grillar det här liksom. Eller att det lägger en kista liksom. Hus, eller ja, i och för sig, det är kanske bättre att ha i en kista. Mellanlagring så att säga. Jag är lite hungrig och jag visar upp vad jag har gjort här nu. Kände att jag behövde göra det. Och det är lag när jag tittar ut där varje gång. Verkligen liksom. Nu är 23 fps. Hack, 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 hack. Nu fungerar det bra. Nu är vi uppe på 80 fps. 120, oj. Så, men det är väl lite så det blir. Ja. Och här är den officiella nervägen. Så man hoppar ner här bara. Så. Och det är bara ett djupt. Och jag har överlevt varje gång jag hoppar ner där. Det är imponerande tycker jag. Men här var det verkligen... Alltså det är 30 fps. Så det har inte varit när jag spelar förut. Alltså nu är det 25... Vad är det där? Vad är det här någonstans som är så jävla tungt? Är det träden liksom? Eller är det massa djur?
Kanske någon spaner här under som bara mosar på massa. Ja, jag får efterforska det. Jag får återkomma. Ja, vi rundar av det här avsnittet här helt enkelt. Jag får återkomma i ett annat avsnitt och ja, på återseende. Puss och kram, hej då.